Det var e-sport-SM 2011 och vi var på den första offline-tävlingen på e-sport-SM som de presenterade som var lite så här större i sammanhanget, och det var på GameX i Stockholm. Och vi hade den här killen, Hannes Karlbom, Vandroy, nickan. Och han hade lyckats kvala in till offline-kvalet, och det, vi hade ju aldrig lyckats med det. Det var ju, vi hade ju just, det var ett år efter att laget hade formats, vi hade skaffat en lagtröja och vi kände bara där, nu kör vi liksom. Nu har vi lagtröja, nu är vi pro-team. Och han fick sitta i bås på scenen och allting. Men det bästa var när vi, han förlorade sin match för att de körde hela gruppspelet på scenen. Och vi trodde ju att han hade förlorat, var redo att åka hem och var deppiga. Men vi tänkte ju inte på att det var en till match som hade spelats innan, för vi var ju helt nybörjare på det här turneringsformatet. Så vi trodde ju att han hade åkt ut, medan spelaren som han hade vunnit över hade förlorat två matcher, medan han hade bara förlorat en. Så vi höll ju på att packa ihop och se jätteledsen ut, och då kommer... Jag tror det var Ponde, han var projektledare för e-sport SM och är det fortfarande. Och då kommer han fram till oss och säger, varför ser ni så ledsna ut? Liksom. Och vi bara, men vi åker hem när vi förlorar. Och så bara, nej men ni är ju kvar till imorgon dagen för slutspel. Och vi bara, är det seriöst? Och vi satt där och bara, det var, vi stod där i 10 sekunder och bara stod där på varandra. Sen typ hoppade vi runt i en cirkel med fotbollslag blir och bara höll om varandra och skrattade och liksom skrek och var asglada liksom. Och nej, men det var nog de starkaste minnen, just för att vi hade, eller vi har fortfarande en sån familjekänsla också, att vi åkte hem till en i laget i Stockholm och fick bo hos han och tacka oss. Och sen dagen efter så förlorade Vandroy i semifinalen. Men hela minnet var att vi trodde verkligen att vi åkte ut, och sen den känslan de här 5 sekunderna efteråt, man får reda på att han är kvar i turneringen. Så det är ett riktigt häftigt minne, för att man liksom bilade 3 timmar för att komma dit, och det var allt ur egen ficka, och den där första lagtröjan liksom, man fick ju skrapa ihop pengar till det, och det var en härlig känsla att bara få uppleva det, och att vi faktiskt var på en scen och tävlade. Det var riktigt häftigt.